Sverige och varmt välkomna ska ni vara till mina nyårskarameller. Vad är det här för argument? Sämsta Välkommen Johan i Jonas Glans. Programmet heter alltså Talang och i det nej. Jag röstar ja. Fast hon menar nej. Jag vet inte hur är det nu, Marianne. Du kanske bara vill ha ja och nej frågor nu. Agnetas nyårskarameller. Nyårsdagen klockan 8 i TV4. Gry Forssell är här och hälsar på. Och nu har vi också fått sällskap av Bengt Frithiofsson som ikväll så får du vara vår champagneexpert, Bengt. Ja. Det passar bra. Naturligtvis. Välkommen hit. Tack så mycket. Och vad pysslar ni med? Vi håller på att bygga en champagnepyramid. Ett litet vattenfall fast med champagne. Oj, vad spännande. Det bästa vattenfall. Brukar ni hålla på med sånt här hemma? Vi ses ibland på tisdagskvällar. Ja, jo, men brukar vi köra pyramid. Så ska vi ha köra en pyramid ikväll? Ja. Oj, alltid på. En mänsklig pyramid dessutom. Men hur går man tillväga när man bygger en sån här? Ja, säg du. Det är olika lager självklart. En cirkel som är större, där på följande som är något mindre och överst är det bara ett glas kvar. Och så fyller man alla glas via toppglaset. Det rinner ner som ett bubbelvattenfall, bubbelvinfall ner. Tjoho! Man kanske inte ska ha finaste duken underst, men... Nej, kanske inte. Och kanske inte finaste champagnen heller. Det är ju nästan dödssynd att spilla champagne, tycker jag. Ja, vi kommer inte spilla någonting, självklart. Och det här är bubbel. Ska vi bygga nästa lager? Har ni räknat ut hur många glas det ska vara här? Ja, men så där tycker jag. Nu är vi... Ja, det där är lagom. Eller hur? Ja. Vi kör sen är det så här, man ställer det glaset så att det rinner ner i tre glas under. Ja, det känns som det här kan bli kladdigt, men ni får tänka på det här. Hur vi ska lösa det här på ett bra sätt. Och medan vi bygger vidare här i studion så ska vi med varm hand lämna över till Jan Bylund i Bingolotto-studion i Göteborg. Det ska bli 2 timmars prisregn i årets stora Bingolotto-final. Susan Boyle, Erik Hassle, Jessica Andersson, Andreas Weise och Jill Jonsson står på scenen.